Johan, det börjar närma sig åtminstone första matchen här nu. Hur har du lagt upp det här under de här veckorna för att nå maximal form? Hur kommer du göra? Nej, fortsätta och ta hand om kroppen och se till att ta den behandling man behöver och gasa på träning och se till att det är bra fokus och bara komma samman med gänget och känna glädjen och bara njuta i stunden, tror jag. Kommer det vara viktigt, känner du, att ni nu snart får liksom samlas allihopa, hela truppen? Såklart. Mm. Det är vi alla som ska göra det tillsammans och då behöver vi varenda liten spelare, varenda liten pusselbit på plats och det gäller att det funkar som lag och att det funkar som grupp och den här gruppen brukar vara enormt stark och det är det som kommer behövas, så det är klart, vi längtar tills alla är tillsammans. Det är ju samling i Båstad efter första matchen, det blir liksom det första riktiga läget på något vis. Vad tycker ni ska göra? Nej, vi fortsätter enligt schemat och se till att komma gruppen ännu mer samlade och komma bort lite så det bara är, det är vi lite mer och komma bort från det här storstadsruset och vi har sett att de bjuder på fantastiskt väder också, så bara träna i bra värme och liksom njuta av och vara tillsammans och börja fokusera mer och mer. Champions League-final igår, fick du som lite feeling för stora matcher då? Ja, det är en fantastisk match att kolla på och det var lika så igår, det är stort och det är sjukt att man ska spela sådana matcher, men det betyder ju mer när man spelar själv, så jag längtar lite mer till 13 juni än vad matchen igår, men det var kul du att kolla. Du var ju två spanska lag också, du har ju ändå varit där och så, vad känner du när du ser matchen? Det är kul för Real Madrid självklart och straffläggningen kan det gå hur som helst, sen lider man lite med Atletico, torskat nu två finaler på ganska kort tid och den vägen de gick också med att slå ut Barcelona och Bayern München. De hade verkligen gjort mycket bra turnering hittills. Det var lite tråkigt för deras skull. Men som sagt, straffläggningen kan gå hur som helst. Men det är kul att Spanien visar hur stark nation de är också. Både i Europa med vinst både i Champions League och Europa League. Så det är kul. Finns det någonting hos Atletico där som du tycker att man kan ta vara på? Det är inte riktigt samma liksom stjärnmodell som många andra lag, utan har gjort det på ett annat sätt. Alltså jag tycker de har stjärnor, men de har stjärnor som jobbar jäkligt hårt och de springer jäkligt mycket och jobbar otroligt hårt för varandra och det tycker jag, nej, jag gillar sättet och jag gillar passionen och jag gillar klubben. Det är häftigt att spela där också. Det är hela klubben och alla supportrar och allting är väldigt passionerade och älskar sitt lag och det såg man igår också att de fick stående ovation och fast att de torskade en Champions League-final. Så det är stort. Tack.